allihopa, jag är Edvin Salander och här är min YouTube-kanal. Hej allihopa, idag ska jag spela det här spelet igen. Ja, det var ju väldigt roligt förut och det var min första YouTube-video, det här är min fjärde. Hoppas att ni gillar den här lika mycket som ni gillar förut. Och jag hickar som ni, och om ni ser att jag stoppar en mening i typ en sekund för att jag hickar, hörni. Men nu kör vi. Ja, kolla. Vi börjar inte om, inte. Det är det som är nice. Sänk. Skjuter på den. Nej, jag hoppade över en bomb där. Alltså, jag hoppar till alla pengar. Det där var jättenära att vi blev dödade av den. Därmed, jag menar att vi är träffad. Men vi är så bra så vi kan besegra den ändå på sista sekund. Hoppar jag. Alltså, vi är ju för bra på det här spelet. Skjuter på honom. Så. Bam. Sådär. Bam. Och. Oh my god. Där skadade vi otroligt mycket. Så det är bäst att vi inte gör det igen. Här är en boss. Bam. Hoppar och skjuter ner han. Nej! Vi skadades otroligt mycket. Nej men, oh my god, träffade jag den. Gud! Jag kommer dö, men där kommer ett monster igen. Kom igen nu. Åh gud vad snyggt. Men hörni, jag håller på att dö. Så det är bäst att vi kommer till vår bil snabbt nu. Snabbt nu. Yes! Men alltså, vår bil är så drasig. Jag sköt på ingenting. Okej. Jag är inte redo för en boss än, men okej. Nu kommer vi då. Och där dog vi. Oh my god. Vad tröttsamt. Jag vill ha den här. Kolla hur hård vi är nu. Tänk hur hård vi kommer bli sen då. Hoppas jag får 1000 pengar. Eller en sån där hjärta på. För då får man liksom en sån här, ni vet den här helikopter som gör en helt ny fräsch bil. Vet en sån. Gratis. Man behöver inte betala. Gratis. De är jättebra. De är det bästa. Men på vad man vill ha. Guld eller då. Men. Ja.
uppreagera den för... Vad händer? Vad händer? Okej, vi kör. Jag vill egentligen kolla hårt. Ska vi se... Ja. Kolla hårt våran framåt där. Nu, alltså nu behöver jag inte göra något. Eftersom att den här gör det åt mig. Jag behöver inte tomsiler. För det slösar bara. För nu är vi odödliga och kör otroligt snabbt. Och vi hoppade över allt där. Bam! Skjuter på honom. Hoppar inte över den där, men skjuter på honom. Bam! Ja, men... Det där var tur. Men också lite skickhet. Ja! Det var mycket bättre. Kolla hur spetsig och stabil min framåt där. Alltså det här. Bam! Nej! Sådär, jag dadar han. Bam! Bam! Och sen... Nej! Så du ska ha den där som sköld! Jag skulle nog skjutit på väggen. Där kom det ett monster återigen. Kommer ihåg när det kom ett monster i den förra videon? Så jag var lite beredd på det där, men inte så. Kom igen, hoppa! Yes, vi lyckades hoppa dit. Nej! Vi hopp... Hoppa ner för trappen! Egentligen, om det skulle vara verkligheten, då skulle vi dö för det var så högt. Okej. Okay. Aj! Det där gör ont, monster! Och vadå, ni vet inte att det gör ont. Det är visst ont. Jag vet inte hur länge jag ska köra. Men vi ska köra ganska långt i alla fall. Vi ska i alla fall klara den här bossen. Tror jag, jag vet inte. Okej, okay, jag vet inte. En till, då är jag död. Okej. Okay. Jag hoppas vi ska klara bossen. Jag hoppas det. Här är det. Jag hoppas det. Boom. Nästa gång. Oj, det är mycket. Jag hoppas jag får en sån där hjärta. Och en sån här tusing. Och båda de här och så att jag kan bara... Okej, okay, shit! Ett av målen jag vill ha! Precis. Är det så bra. De där tre som är där uppe i hörnet, de vill jag ha. Och 1000 vill jag ha. Nu fick jag två såna. Helt fantastiskt. Helt fantastico. Nu vill jag ha 1000. Nej, jag vill ha 1000. Men nu är den sista snurren och jag hoppas jag får 1000 pengar. Okej. Okay. Vi fick det. Oj, där hickade jag. Hick. Jag har aldrig sett en sån framåt förut. Go! 1, 2, ready, go! Boom! Ser ni hur mycket extra liv jag har där i hörnet? I det vänstra hörnet. I vänstra hörnet, du vet, är silvriga. Det gör extra livet. Det är extra livet. Som jag snackat om det i den förra videon. Och nu får jag mer extra liv. Boom! Huff. Bam. Skjuter honom så han inte kan skjuta oss. Kom igen. Yes!
Det går ju asbra. Okej. Men det går bra, ganska bra. Jag tar den där candyn. Oh, fuck. Jag får för asmycket extra liv. De har jättemycket extra liv på en boss. Alltså det är helt sjukt. Nu är vi extra liv nu med. Det var oförvänt. Där är den andra bossen. Kom igen! Och sådär! Sådär ska det se ut. Just det! Snart är bossen. Alltså, snart, väldigt snart. Nej. Vad dryg han är. Men nu har vi ingen bil. Vilket som är tråkigt. Men hoppar över den så vi inte förlorar liv. Och skjuter ner den och hoppar ner för trappan. Dödar inte han, men vi skadar han jäkligt mycket och hoppar över han. Det är nice. Oj, vi har inte så mycket liv. Men nu har vi vår bil som har till och med extra liv. Och fullt liv. Alltså fullt vanligt liv. Att hoppa över hela den här, det är omöjligt. Det är också, det har väl talat omöjligt. Jag klarar bossen. Sjukt bra, så att säga. Kom igen. Det var när vi åkte in i en jättestark boss. Eller, en bomb heter det på svenska. Jag åkte in i en jättekraftig bomb. Såg ni det eller? Jag har slagit mitt rekord för länge sedan. Oh my god, varför blir jag avraxad varenda gång? Även om det har hänt typ 1000 gånger. Nu får vi en helt ny bil. Skjut! Åh, det var snyggt! Vad är det här? Vad är det här för ultraboss? Jag klarar den! Gud! Jättebra! Okej, jag missar en peng, men det gör väl inget. En peng, vem vill ha det? Ja. Det går alldeles för bra. Det går alldeles för bra, hörni. Vad var det där? För något. Vad är det där? Jag undviker allt, men om jag blir träffad kanske jag dör. Det är väldigt svårt att undvika, men jag gör mitt bästa. Hos snart en död. En träff till med musilen, så är jag död. Sådär.
Alltså vi har slagit långt från våra rekord alltså. Vad var det där för 37? Vad är det här för monster? Vad? Vad är det här? Ett litet liv. Okej. Vi slog vårt rekord som in i bomben. Det var sjukt. Oh my god. Nu har vi 1200. Nu ska jag snurra med 3. Det är sjukt. Tänk om vi får 2000 på det här. Det är helt sjukt. Gud. En sur till. Hoppas vi får 1000 nu. Tusen. Jag sa hoppas vi får 1000 nu. Vad var det vi fick? Jo, 1000. Åh. Ska vi spara till den här? Det är drygt att vi behöver... Att vi behöver 49 till den här. Jag kör. Okej. Det här är en... Nej, jag kommer inte ta något sånt där eftersom vi sparar ju. Vi har knappt förlorat något liv och vi har extra liv. Oh my god. Nej, jag träffar inte den, men gör inget. Jag får för lite extra liv kvar. Snart kommer det väl den lättaste bossen, eller? Ja, här. Hörrni, efter den här omgången kommer jag tyvärr sluta den här videon. Det har varit väldigt, väldigt roligt, eller hur? Men snart ska jag sluta den här videon. När jag är klart den här omgången, då kommer jag bara fixa bra saker som jag gjorde innan. På min förra video på det här spelet. Vad heter det? Ja. Ja, och då kommer jag sluta den här videon. Så som sagt, ni får njuta nu. Som sagt, som den senaste videon. Eller, från den första videon. Men, ja. Om jag skulle kört på den där atombomben, då skulle jag dött. Och jag är jätteliten nu. Okej. Jag köper den. Nu. Nu ska vi bara... Boom. Yes! Nu bara chillaxa. Yeah! Men grejen är att jag one-shotar allt när jag har den där, så jag kunde one-shotta den. Där blev jag träffad av atombomben. Som jag sa att jag inte skulle bli träffad av.
Bam. Nej, nej. Varför one-shot jag inte allt? Jag vill one-shot allt. En vägg. Bara en. Okej. Okay. Jag ska bara fixa grejen nu. Sen ska jag sluta den här videon. Det kommer vara jättehård det. 300. Sådär. Yes! Titta här på det bästa man ska få om jag inte ska få guld. Eller för mig är det det bästa just nu. Så, nu. Kolla. Kolla hur hård vi är. Oh my god. Vi har inte råd med något. Så jag slutar den här videon precis nu.